länge. Jag har byggt ett segel. Men jag kunde bygga båten. Ska du någonstans då? Skövde. Ligger ju inte vid vattnet. Nej. Ja, jag byggde bara ett segel. Så landsegel istället? Landsegel. Mm. Jag ska sätta det på bilen tror jag. Så ska jag segla till Skövde istället. Mm. Ja, men det låter vettigt faktiskt. Är det några bra drag i det tror du? Om det blåser på. Helt tätt här, det är vattentätt då allting. Det är helt vattentätt. Ja, så det blir inte tungt om det regnar. Nästan vindtätt också. Nästan? Ja. Nästan vindtätt. Men vatten kommer inte förbi. Det är vettigt det här. Mm. Men det ska gå ganska fort. Ska det göra. Är det något tips du kan ge eller? Är du klar det? Ja, bygg det tätt. Tätt. Så det är det enda. Ja, det är enda. Ja. Sen ska man sträcka upp det ganska mycket. Men en annan bög är att bygga en båt också om man vill segla med båt. Med båt, ja. Ja. Ja, annars ska man ju ta rullskridskor nu. Ja. Det är så farligt. Det är ganska tungt va? Det är robusta grejer. Det är tungt. Jag orkar inte lyfta. Det är därför jag håller det här. Det är väldigt hela tiden. Så det är kanske om man ska använda rullskridskor så... Kanske man ska sätta hjul på stativen. Jag har byggt hjul också. Du har det? Jag har jättestora hjul. Jag tog sådana här däck från min Dodge som står där. Okej. Okay. Ja, med jättestora däck. Okej. Okay. Men rullar inte så bra. Och så har jag dubb. Ja. Nej, men då vet vi hur det är. Kan du hålla i här tror du? Ska jag? Andra sidan här. Ja. Där ja. Ja, tack. Så. Nu seglar vi i samma båt. Rulla på fint. Mm. Ja, jag önskar att det gick fortare för nu går det jättelångsamt. Mm. Nu skiter vi det här. Aha. Mm. Släpper du nu? Nej. Jag stänger av med nageln, nu går det inte.